Ja, välkomna till den här filmen där vi ska ta och titta på tre stycken triangelsatser som är viktiga i det här geometriavsnittet som vi håller på att läsa nu. Och den första heter då topptriangelsatsen. Och den säger att varje topptriangel som bildas av en parallell transversal är likformig med hela triangeln. Och då har vi ju två nya begrepp här, topptriangel och parallell transversal. Om vi börjar med att titta på en triangel här så drar vi en parallelltransversal. En parallelltransversal är en linje som skär två av sidorna i triangeln och är parallell med en av sidorna. Till exempel kan man dra en parallelltransversal så. Då skär den sidan AB och sidan BC och den är parallell med sidan AC. Så blir det kanske mer. Eller så kan man dra den så här. Parallell med sidan AB och skär sidan BC och AC. Eller ska man dra den så här? Nu drar jag den på det sättet för det är lite lättare att rita. Så där. Så detta kallas då för en parallelltransversal. Parallelltransversal. Och då bildas ju en ny triangel här. Som man kallar för topptriangel. Och då säger han alltså. Varje topptriangel som bildas av en parallelltransversal. Är likform med hela triangeln. Alltså denna lilla topptriangeln. A, B, C, D, E. Sätter vi här. Alltså triangeln ABC är likformig med triangeln ADE. Alltså triangeln ABC är likformig med topptriangeln här. Det är alltså topptriangelsatsen då. Sen har vi då en sats som heter parallell eller transversalsatsen. Och då säger den att en parallelltransversal delar två sidor i en triangel enligt samma förhållande. Alltså om jag drar en parallelltransversal här i den här triangeln, det kan vi göra. Drar den där. Där drar vi en parallelltransversal. Och då har vi samma punkter där, D och E. Och så kallar vi den här lilla sidan för A. Den här delen kallar vi för B. Den här delen kallar vi för C. Och den här delen kallar vi för CD då. Då är det så att om vi tar förhållandet A delat på B så är det samma sak som förhållandet C genom D. Eller B genom A är lika med D genom C. Alltså parallelltransversalen delar sidorna i triangeln i samma förhållande. Alltså den genom den är lika med den genom den eller tvärtom. Och den sista satsen heter bisektrissatsen och då säger man att en bisektris i en triangel delar motstående sida enligt förhållandet x genom y lika med a genom b. Alltså drar vi en bisektris till vinkeln C här. En bisektris det är ju en linje som delar vinkeln i två lika delar. Så vi får samma vinkel där uppe och nere. Då kommer vi få ett förhållande, alltså den här bisektrisen kommer dela denna sidan i samma förhållande som de här sidorna är. Alltså om vi tar den delen delat på den delen så blir det samma som den här sidan delat på den sidan. Och det säger då bisektrissatsen. Och jag ska ta och visa de två bevisa de här två för er i den här finns med som en uppgift i boken.
Om vi börjar med toppträngelsatsen då. Så har jag ritat in en toppträngel här. Och vi ska alltså visa att triangeln ADE är likform med triangeln ABC. Alltså visa att triangeln ABC är likform med triangeln ADE. Och det kan man göra genom att titta på vinklarna. Vi vet ju det att i en månghörning så är det ju så att om alla vinklarna är lika, motsvarande alla motsvarande vinklar är lika, så är också månghörningarna lika. Eller likformiga, ska vi säga. I en triangel räcker det ju att visa att två vinklar är lika, för då måste den tredje också vara lika. Så det gör vi. Vi försöker visa att vi har två vinklar som är lika, de här två trianglarna. Och tittar vi på den här vinkeln där. Vinkeln ADE. ADE. Det är ju samma, den är ju lika stor som vinkeln ABC. De här två vinklarna, de är likbelägna, de här två vinklarna. Likbelägna vinklar. Och på samma sätt kan man ju säga om de här. De är också likbelägna. Så vinkeln AED. Det är samma som vinkeln ACB. Också likbelägna vinklar. Och det räcker ju att visa att två vinklar är lika. Då måste den tredje vinkeln vara samma också. Och det är den ju här, för den där vinkeln. Den är ju gemensam i både den lilla triangeln och i den stora. Så den är naturligtvis lika. Och eftersom vi har tre vinklar. Alla vinklarna är lika. Alla motsvarande vinklar lika. Alla motsvarande vinklar lika. Det medför då att trianglarna är likformiga. Så det var topptriangelsatsen bevisad. Då ska vi titta på bisektrissatsen då. Och då hade vi ju x och y här också. Och vi ska alltså visa att x genom y är lika med a genom b. Om detta är en bisektris. Och för att visa det så gör vi så att vi förlänger den här bisektrisen. Så att den sidan som bildas här uppe är lika lång som den sidan som är här. Så jag förlänger den bisektrisen. Nu ska vi se, det här blir linjalen. I detta fallet så är den nu 6,5 cm. Då lägger vi på 6,5 cm till. Så där. Och då får vi ju den sidan här uppe. Där. Och då kallar vi den, det hörnet där, den här vinkeln där borta, för Q. Då har vi A, B, C, P och Q. Ja, vi börjar med att titta här vad vi har. Eftersom förutsättningen var att vi förlängde den här så att vi fick samma, att den sidan där är lika med den sidan där. Alltså att den här blir B då. Och då kommer ju,
det automatiskt att få vinkeln AQP. Det kommer ju vara samma som ACP. För det här kommer ju vara en likbent triangel. Och då är basvinklarna lika. ACP. Mm. Sen vet vi ju att den vinkeln och den här vinkeln är ju samma, för det här var ju en bisektris. Så ACP är samma som PCB. Sådär. Så då kan vi sätta en markering på den också. Så den och den är lika och den är lika. Det betyder att den och den måste vara lika. Sen har vi ju den här, de här vinklarna. Den vinkeln som är här och den vinkeln som är här. Alltså vinkeln APQ är ju samma som BPC. Alltså den där vinkeln och den där vinkeln är lika. De där två är vertikalvinklar. Så vinkeln APQ är lika med vinkeln BPC med vertikalvinklar. Och med det har vi då visat att i den här triangeln och i den här triangeln har vi två vinklar som motsvarande lika stora. Den är lika med den och den är lika med den. Det betyder att den tredje vinkeln måste vara lika stor. Den vinkeln där måste vara samma som den vinkeln där. Alltså är triangeln APQ likformig med triangeln BPC. Och eftersom de är likformiga så är motsvarande sidor lika. Och om vi kallar den här vinkeln, vi gör en markering, en dubbelmarkering där på de lika vinklarna, så är det lätt att hitta vilka sidor som motsvarar varandra också. För den som går från den med 1 till den med 2 motsvaras av samma i den här, alltså x och y motsvarar varandra. Och här är det mellan 2 och den med ett streck där. 2 och den med ett streck, det är den. Så den sidan motsvaras av den sidan och den här sidan motsvaras av den sidan. Och nu skulle vi ha x i täljaren, så vi sätter x där. X, alltså den sidan i den här triangeln, dividerat med y, är lika med a genom b. Och det har vi då visat att bisektrissatsen stämmer också.